Säkert så. Lite, jag och min bror tänkte bjuda på en liten mini-provsmakning. Ja, Puckochoklad, jag tror jag har sett den innan, men jag har aldrig provat den. Puckochokladprovning är det. Ja, jag har aldrig sett den. För... Nej, vi hittade den igår. Jag har aldrig sett den någonsin. Ja, tyvärr har vi köpt i varsin och in en till och åt upp dem, så vi har bara en kvar. Så vi får dela den. Dela den broderligt. Mm. Ja, det luktar typiskt chokladpudding. Tänkte dela på den. Luktar jackiness. Ja, vi som jag sa, vi råkade äta upp de andra vi köpte, så är ju bara en kvar. Så är det. Ja, för det hela här broderligt. Man får inte säga vad det liknar, då vill man inte säga vad det liknar, för då vill man inte äta det. Jag provar ju då. Ja, typ av chokladpudding. Ja, det är som god. Väldigt... Mer choklad än jäcki. Ja, precis. Väldigt, vad heter det, stark i smaken, måste jag säga. Stark smak, måste jag säga. Ja, kraftig chokladsmak. Eller kakaosmak, kunde det ju. Ja, men det är god. Den kom en sån där och boysmak efter, tyckte jag. Ja, men tycker jag. Jackie var min favorit när jag var liten, vill jag alltid ha. Så det är alltid kaffegrädde på den. Eller kaffegrädde i burken. Mm. Ja, det blev lite kul. Får ni ha en fortsatt trevlig söndagkväll. Vi ses i Heidi. Hej då på er. Jag visar bilden. Jag visar en närbild. Så ser den ut. Så ser den ut. Poco chokladpudding. Det är oemotståndligt len och krämig och bara galet god. Här ser man. Det var inte så söt heller. Nej, det var faktiskt bra. Ja, vi ser så. Kram på er. Hej då.